Marcus Karlsson, Mr. Fortuna himself. Hur länge har du varit med i klubben? Klubben startade 07 och jag har väl varit här sedan, ja det är 8 år. Jag gjorde ett mellanår i Rå. Beskriv din roll i laget. Ja, man är väl lite pappa i laget. Man är ju inte 20 längre. Så man får ha den rollen helt enkelt. Hur har försäsongen 2019 varit? Den har varit tunt manfall på träningarna. Men de senaste veckorna har vi varit en 15-20, så nu börjar vi sätta bitarna på plats här. Du som har varit med i föreningen så länge och sett olika versioner av A-laget, hur starkt är laget i år? I år skulle jag nog vilja säga att vi är något sämre på pappret. Så jag hoppas att vi kan visa under säsongen att vi är mitt i lag. Hur kommer ni spela? Ja, det vet ju tränaren bäst, men vi spelar väl kanske en 3-5-2, 4-3-2-1. Ja, vi får formulera lagen efter vad vi har för dagen. När du tittar på serien, vilka håller du som favoriter? Där får jag nog säga lag som Besa, Åstorp och Vejby. Möjligtvis Vorm också. Det är ju Vejby och Vorm som kommer från trean i år. Så. Vilka är de hetaste matcherna för Fortunas skull? Har du några derbyn? Ja, vi är ju i Landskrona idag och det är ett stänkast från Rydebäck, så det får vi väl säga Besa. Och Vormo kanske? Ja, Vormo, men de har vi inte mött på många år. Besa har vi mött nu i alla fall 3-4 år här, så Besa ser jag som. Då så, stort lycka till säsong 2019. Tackar vi för.